Hallå på er! Hopp. Det var ett tag sedan. Idag är det måndag den 21. Uppe vid ungdjursstallet här. Ska göra de dagliga sysslorna. Det var himla vad det var suddigt där. Är det någonting på linsen eller? Ja, det var konstigt. Kanske ser suddigare ut än vad det är. Nej, jag ska fodra här. Skapa och strö som vanligt. Här har vi några få intagna. Några klippta, några inte klippta. Vi har flera här nere på betet plus 13 nöt som ska in här i morgon. Om vi får tag på dem. Det är ju det som är, man måste få tag på dem. Så jag har lite jobb idag med skrapning och strö. Det har ni varit med på förut. Jag ska fodra de här. Jag ska mixa hem till korna. Jag ska ge fåren lite mat. Och sen ska jag eventuellt svetsa lite här uppe. Lite i mån av vad jag hinner. Nej, som ni ser, det här betet är det ju inte jättemycket kvar på nu. Jag är inte helt nöjd med hur kvaliteten på... Det kan vara skärmen här som gör att det ser ut som det är dålig kvalitet också, det vet inte jag. Nej, jag har eventuellt lite svetsjobb här uppe också. Idag om jag hinner. Det är ju så med stora djur och sånt. De är inte alltid så vänliga mot inredning. Och nu när det ska ställas in så måste jag ju fixa teet här så att det... För att det är ju här borta. Ja, jag kommer med mat till alldeles strax. Det är här borta till exempel sådana här bommar här. Där är det ju svetsat förut, men där har de ju slarvat och bara svetsat på ena sidan. Det ligger sånt här järn i som ska göra att den ska få lite mer stagda. Det är ju att den har lossnat här. Det fästet ska ju upp hit egentligen. Så att det ligger i linje. Och sen ska det skjutas ihop och svetsas. Det är inte jätteroligt att svetsa de här rören för man får ju lossa hela vägen så man kan snurra på det. Här är ju också bara svetsa på ena sidan. Ja, det har gått av där också, men där gör det röret som ligger i ett bra jobb. Här har vi ju också lite jobb. Får man lägga i en bit där i och svetsa. Här har det ju svetsats på bägge sidor så det är ju bra. Det är ju bra. Här ligger ett rör i. Så det ska inte ta så lång tid. Det igen. Här har ju 4 gamla kor här nu. Som ska gå iväg till slakt. Det är bättre att de står här uppe än hemma i ladugården och tar plats. Så att det är vilket jag ska göra nu. Jag ska mixa till dem. Jag ska skrapa och strö här. Och sen eventuellt lite svetsjobb här efter lunch. Det är väl 11:30 nu. Sen har jag ju ladugården där hemma sköt om också utfodring av kor och det. Så att vi får se vad jag hinner med. Men nu mixar vi.
Hopp. Då har jag mixat ungdjur där som ni såg. Jag har ju fyllt upp mixervagnen där borta till korna också. Så att det är färdigt. Utgödslingen har ju kört den här skapgången. Är på väg tillbaka där borta på andra sidan. Jag vet inte om det syns där. Så nu ska jag ju skapa de här avdelningarna och strö upp. Den är rätt så mycket klockan. Så jag ska ju ta de här små först och främst. Det är där de ofta blir skitiga, för de kan ju skita i båset. De här stora avdelningarna brukar inte kunna göra det. Det är för att de vänder sig om eller backar upp i ett bås och skiter. Men annars brukar det inte vara något problem. Och nu såg väl ni när jag mixade, eller hoppas jag. Jag vet inte, jag har aldrig haft kamera i den vinkeln förut. Tänkte det var roligt att se inne i mixvagnen kanske. Men i mixen här så är det ju ensilage, majs, salt och kraftfoder då ju. Så när man tar en näve så här så ser man ju både majs, ensilage och så ser man lite kraftfoderbitar på vissa ställen också. Det kanske inte ni ser. Saltet är nästan omöjligt att se, för det blandar sig ju ihop rätt så fint. Jag är inte helt nöjd med ensilaget i år. Det har varit en hel del dåligt ensilage. Att det kommer med lite dåligt ensilage till ungdjur gör inte så mycket. För det blir ju lite sådana här klumpar som man får kasta bort. De äter ju inte dem. Ungdjuren är väldigt bra på det sättet. De sorterar bort det där dåliga. Men jag vill inte ha hem sånt till korna. För det är inte bra. Då blir det en massa problem med mjölken, celler och bakterier och alltihop där. Och avlag är ingenting man vill ha. Ja, det verkar vara en rätt så fin dag idag i alla fall. Det har ju regnat en hel del den senaste veckorna. Det regnet kom ju alldeles för sent. Någon tredje skörd har det ju inte blivit. Vi hade väl, var det i förrgår, det måste varit, ja, lördags. Så tömde de ju brunnen hemma där ju, maskinstationen vi har. Den är ju på 1000 kubik. Han hade ju börjat köra på fredagen. Jag hade ju ledigt fredag eftermiddag för jag var inne i Kalmar med bilen på Liljas där. De skulle byta vevhusventilation, bränslefilter och sen luftfilter. Luftfilter hade jag väl kunnat byta själv, men när jag ändå var inne där. Men de bytte bara bränslefilter och luftfilter. För de skulle byta vevhusventilationen och visade sig att de hade fått hem fel grejer. Så nu ska jag ju in på onsdag igen här. Med han. Så förhoppningsvis har de rätt grejer hemma då. Nej, men han började spri det sista, eller första på fredagen där ju. Pappa sa att han kom vid 6 på kvällen, så körde han väl 3 timmar där. Och sen kom han väl vid 8 på lördagen tror jag. Och körde fram till 9 kanske på kvällen där. Non-stop. Så nu är ju den brunnen tom. Den här uppe är ju inte tömd, den är ungefär halvfull. Den är ju lite större, den är ju på 1700 kubik. Medan den hemma är på 1000 som sagt. Och den hemma där, den är ju i minsta laget. Kanske för lagom där hemma. Men han räcker ju. Han räcker ju, men det är på gränsen. Här tog vi i bara för det. När vi byggde det här stallet så vi kan flytta gödsel. För här var det ju först räknat med en på 700 kubik. Så den här är ju något större än vad den skulle vara. Men det fyller på rätt så bra med gödsel i den här också. Här uppe är det generellt mycket tjockare gödsel. Så det här måste han ju röra om mycket mera. Och det är ju den här gödseln vi lägger på majsen oftast. Hopp, nu har utgödslingen gått färdigt. Så nu ska jag börja skrapa och strö.
Så får vi se if jag sätter på med huvudfästet eller någonting och spelar in. Hopp. Ja, jag vet inte när actionkameran var ute. Men jag har ju stått upp de här två minsta avdelningarna här nu. Väntar bara på att utljusningen ska komma tillbaka där borta.
Han är i den andra avdelningen där. Så att den vänder här. Sen tar jag ju komixen där borta. Kör hem med den. Lasta av den. Korna ska ha mat. Igen. Den är ju 20 över 1. Oj, oj, oj. Det var konstigt. Jag fick lov att rädda telefonen där. Höll på att glida ur näven på mig. Och då hade ju micken kopplat ur sig och då hade ljudet blivit väldigt dåligt. Den här telefonen håller ju dock att bli tappad i foderbordet. Så att jag har ju tappat det ett par gånger. Jag tror inte jag går sönder för jag kastar den i väggen heller. Han har hållit bra. Sen har vi de här arbetstelefonerna, så jag kallar de här, som den här katten jag har här. De har ju sina begränsningar på andra håll också. Till exempel kameran är ju inte världens bästa. Och det blir väl så när man bygger dem för att de ska vara vattentäta och så här. Då måste de ju ha ett mycket grövre skydd för linsen och sånt här. Då blir ju kvaliteten helt enkelt sämre. Ska vi se vad skaparen är. Här borta är jag. Jag kör ju alltid skaparen en gång. Eller utgödslingen en gång innan jag börjar att skapa och strö. För som ni ser, det blir en hel del i skaparen även andra gången. I och med att det är mycket sågspån och sånt. Blir det ju. Hej tjejen! Nej, sen är det här, de här små är oftast lite rädda för utgödslingen för att de är inte vana med den. Det här är ju den avdelningen med de minsta. Och innan de vänjer sig. Vissa av dem bara lyfter på fötterna som den här gjorde här. Sen finns det vissa som är lite sådär. Men. Nej, nu vänder den här så att ska jag rulla hem med mixervagnen och få lite mat i magen så att inte jag svälter igen. Det vore ju tråkigt. Det här blir väl antagligen en jättelång video. Men nu har jag bara spottat ett tag så att det är väl bara bra att ni får se lite av mig då. Men ni får ju som vanligt prenumerera om ni inte redan gör det. Klickar ni på den ringklockan när det dyker upp där. Sen ska ni ju gärna gilla videon. Dela gärna videon på sociala medier och sånt. Vad är det någonting ni undrar eller så skicka iväg en kommentar. Jag försöker ju svara så fort jag kan. Nu måste jag kila hemåt hörni. Ses nästa gång. Hej!